för att fler ska kunna ta del av det här. Vi testade ju med en dagsvariant på det här för att se hur det funkar. Det är ganska många som löser de här stunderna nu för tiden. Så. Men det kan ju finnas de som behöver lite information i efterhand. Och ni kan gärna sprida det vidare till era också som ni har i era föreningar. Vi tänker oss så här. Vi har inte jättemycket någon PowerPoint så vi ska gå igenom. Mer än lite kring min fotboll sen. Så man får fram bilden här. Så. Vi kommer helt sonika göra så att vi kommer att öppna upp Fogis från en förening här och sen så kommer vi att titta lite tillsammans då på funktionerna i Fogis. I tur och ordning. Dels bra grejer att känna till som föreningsadministratör och sen kommer vi jobba oss ner då till även lagfunktionen. Och ni är jättevälkomna att hojta till, ställa frågor så tar vi det allt eftersom. Om det är något som är otydligt eller så eller något vi vill veta mer om. Och då finns det två sätt att göra det på och det är då antingen så räcker ni upp handen via menyraden längst upp, antar jag att den sitter och ser också. Så håller Kim och Lena reda på det. Eller så kan ni skriva er fråga i chatten så tar vi den också då, vid lämpligt tillfälle. Så, då tänkte jag att vi ska rulla igång här med Fogis som vi kör i första hand då. Jag delar upp min skärm. Så, då ska ni se en startsida i föreningsfogis som tillhör Skogsorps Goif. Och vi tänker oss att vi kör den här i liksom lite tur och ordning här i hur lika det ser ut och så vidare. Det ni ser på startsidan när ni kommer in, det är ju ett antal flikar på första sidan. Och de flikarna innehåller kan man säga, aktuell information eller saker som kan vara bra att känna till. På den första meddelanden, där kan ju både Svenska Fotbollförbundet och vi som distriktsförbund lägga ut information som kan vara värt att ha där och det Svenska Fotbollförbundet gör det oftast att man lägger ut de här release-ändringarna som kommer med Fogis och lite buggändringar och förbättringar och grejer som de IT-avdelningen där då driftsätter. Lagfliken där ser man det som händer där, man kan ju vara föreslagen och delta i en serie, då hamnar man där och då är det ju enkelt att bara klicka i att man vill delta i den tävlingen då. Och sen så ligger alla anmälda lag under kommande säsong inne där också då. Vi kommer tillbaks lite till den där sidan senare. Resultatflik. Matcher som har spelats men inte har resultat ramlar in där. Det kan vara bra att veta och då kan man ju se till att vi får in resultat på det som ska vara resultat på. Nu här är en massa träningsmatcher så att det är av mindre vikt så att säga. Men det får man jättegärna lägga in också så ser vi att matcherna verkligen har spelats. Övergångsflik har vi där. Där ser man då de övergångar som är på gång. Och som man kanske behöver hantera på något sätt. Står det någonting inom parentesen där så innebär att det ligger information där som man behöver titta på. Utbildningsfliken på den här sidan, startsidan, där det kan man säga att den meddelar betalningar som ska godkännas för utbildningsdeltagare. Det finns i Fogis möjlighet att
för att vi ska kunna debitera så ska vi också ha godkänt från er. Det där har vi märkt funkar lite halvdant, så det är svårt för oss att debitera när ganska många föreningar inte använder den här fliken så att säga. Så att vi debiterar ändå, det går att köra över den så att säga. Men här kan ni ju se, så om någon går in och anmäler sig till en kurs under er föreningsnamn så dyker de ju upp här. Så det är ju ett sätt att se vad ni har för personer anmälda. Och skulle det då vara någon person som ni inte känner till eller inte finns kopplad till er förening, så kan ni ju enkelt kunna meddela oss till att den här personen tillhör inte oss till exempel. En flik för matchändringar som har ändrats på senare tid. Kan ju vara bra att hålla koll på utifall. Det är någon matchändring som slinker igenom som man inte har haft någon dialog med motståndaren på till exempel. Kan ju hända nu på ungdomssidan att någon lägger in ett nytt matchdatum medan det fortfarande går att ändra. Och den sista fliken på startsidan är då matcher där man saknar domarrapporter helt enkelt, matcher som inte är godkända rapporteringen. Det här är också träningsmatcher då, sen lugnar man lite eller match där, men det kan vara bra att hålla lite koll på också att man sparkar lite på domare kanske som inte har rapporterat dem. Då går vi vidare, arkivfliken här uppe. Och är man någonstans och vill tillbaka till startsidan där vi är nu, då får man klicka på startsidan där igen så hamnar man där igen. Som administratör då så är det väl egentligen den här fliken som är intressant på arkivsidan, användare. Och klickar man där så får man upp de som finns. Här kan man ju då inte ta bort, kan vi göra, för oftast har folk gjort spårbara saker i systemet och då kan man inte radera dem helt, kommer det förmodligen att bli. Men har man användare här som inte är aktiva längre eller inte ska vara användare, då klickar man på namnet och sen så går man in och gör dem inaktiva, så försvinner de från listan och de kan inte heller logga in då längre. Då kommer det en ny, så klickar man på ny användare. Och sen får man då söka fram den personen som ska vara användare. Vi kommer inte att klicka vidare här nu eftersom vi spelar in och det kommer att dyka upp personnummer och sådär, så vill vi inte att det ska finnas filmat. Så att behöver man extra hjälp med det här sen, då får man jättegärna höra av sig till någon av oss. Men man söker fram då personen som man vill ska vara användare. Fogis föreslår ett användarnamn som är förnamn.efternamn, men det kan ju hända att man får ett felmeddelande där, och det har man ett vanligt namn så då finns det ju troligen någon som redan har det användarnamnet, och då kan man ju ändra till något annat eget unikt då för att få igenom det. En fråga. Ska vi spara frågorna i, kommer chatten till slutet eller vill du att jag avbryter? Vi kan ta frågorna som är kopplade till saker och ting. Så vi fick en fråga gällande utbildningar från Mimmi. Hur får man bort gamla utbildningar som ej gäller längre? Det är bara att ni bockar för dem och sen godkänner ni på den här listan, ska de försvinna. Så då nollar man liksom så. Det dyker upp lite frågor också gällande kopplat till användare. Ja. Jesper frågar, användare visar personer som är anslutna till just mitt lag, inga andra frågetecken. Det där, det är en arkivanvändare, där är ju hela föreningens användare. Så att du ser inte användare per lag någonstans vad jag vet. Utan det är de du har där. Och Sofia undrar, var ändrar jag användarnamnet? Jag tror du kan gå in och klicka på namnet och sen så kan man byta användarnamnet där då.
ytterligare en fråga gällande kopplat till användare. Sari undrar, hur ändrar jag behörighet på användare, till exempel behörighet att attestera dumma betalningar? Samma där, ni klickar in på namnet på användaren och sen så scrolla ner en liten bit så har ni olika bockrutor för olika behörigheter, vad de ska göra. Vilka lag man kommer åt om man får godkänna utbildningsdeltagare, övergångar och så vidare. Kan säga det på en gång. Det finns ju här längst upp bredvid föreningsnamnet så har ni en länk till Svenska fotbollförbundets sida med manualerna till Fogis också. Där kan man hitta väldigt mycket hjälp. Följdfråga bara på det också. Sari säger att de är utgrå, alltså de är gråmarkerade för Sari. Det betyder att han kanske inte har behörighet att ändra. Man måste vara föreningsadministratör. Man måste vara föreningsadministratör för att kunna ändra. Sen finns det också någon sorts spärr att har man haft en användare till i en annan förening eller om man till exempel är domare så är det ofta grått och då det betyder att man måste höra av sig till oss då för att vi ska hjälpa till. Varför det är så vet jag inte riktigt, men så är det i alla fall. Så att är det grått så hojta till oss. Och jag kan säga det också att det kommer någon fråga ibland här med användare att man har haft en användare i en förening och sen byter man förening. Då kan man inte använda samma användare utan man behöver skapa en ny användare i den nya föreningen. Kommer det något mer på användare? Nej, nu är det lugnt. Yes. Bra, men som administratör då viktigt, se till att ni har de som verkligen är aktiva på listan. Inaktivera de som inte är aktiva just nu helt enkelt. Då lämnar vi arkivfliken tänkte vi, för det var den viktiga där. Och klickar då på förening. Vi tittar på den här uppgiftsfliken och den är framförallt viktig för där lägger ni in er aktiva e-postadress till exempel och även telefonnummer och adress och sånt. Och det är det som slår igenom på allt. Så när vi gör utskick så det är den här adressen vi går på till exempel. Hemsida och lite annat kan man lägga in där. Finns också en möjlighet att lägga till en annan adress för fakturor. Det kan vara bra att känna till för en del som vill att fakturorna ska skickas till kassör eller liknande direkt. Så där har ni en bockruta. Är det samma adress som till föreningen så då bockar ni i rutan och vill man göra något annat så bockar man ur rutan och fyller i de uppgifterna som man vill ha där då. Bankgironummer, plusgiro och lite annat finns också där. Yes. Om det inte är några frågor där så hoppar vi vidare. Vi kan ta en fråga där från Sia Kia. Finns det ett säkert sätt att se när meddelanden från er bara gått till föreningsmailen och när det även gått till alla kontaktpersoner? Ja, det kan jag inte säga. Eftersom vi inte vill lämna ut långa mejllistor så när vi skickar ett föreningsmejl till exempel så ligger det ni som hemliga allihopa. Jag i alla fall försöker alltid skriva en sändlista och skriva vilka som är inkluderade i mejlet. Jag kan inte svara för hur övriga mina kollegor gör men jag tror de flesta försöker göra det. Så det är väl det enda tipset. Eller svaret vi kan ha där. Men vi kan absolut försöka vara supertydliga med att vi skriver ut i sändlistan vilka det är som det går till. Bra, då går vi vidare till lagfliken. Vi kommer att komma tillbaka till den sen. Vi kommer att prata lite nu med mest ur föreningsadministratör perspektivet då till att börja med. Vi kommer tillbaka till själva lagtränare och ledare och sånt lite senare här. Det första vi skulle vilja säga här på lagfliken är ju att
vi tar upp laglistan här, det är att döp era lag till ålders, alltså födelseår, för att enklare sen kunna administrera allting när det gäller anmälningar och vad det är för någonting man har. Det underlättar väldigt, för då följer också det är samma lag som följer det laget genom tiden som det finns kvar i föreningen. Att döpa ett lag till pojkar 15 år, det innebär att det liksom kommer en ny trupp i det laget varje år, och det blir heller inget bra av flera anledningar, koppling till min fotboll och sådana här saker nu i slutändan. Så döp laget till ett födelseår, och sen ska det laget då liksom följa det gänget genom karriären i föreningen så länge laget finns kvar. Det är vårt absoluta medskick för att hålla ordning på det här på bästa sätt. Vi kommer väl till det sen också lite grann, när vi går på laget, anmälan. Ja, precis. Och det här är liksom bara för att hålla ordning på era lag. Sen vi kommer till det här med när man anmäler till tävlingen då. Det är inte samma sak där, behöver det inte vara. Så, och även här då ligger det ju kanske lag som inte är aktiva. Och då får man ju jättegärna gå in och inaktivera det laget också. Så man har en fräsch lista. Och det gör man ju enkelt. Här ser vi kanske då ett Flicken 05-lag som inte verkar vara igång. Då klickar man in sig på det laget. Uppgifter, klickar i inaktiv och klickar på spara. Ja, vi har ju lite frågor kring det här med lagen och namnen, och ja, då man tycker att det är bra det här med ålders, att man ska kalla vilken ålder eller födelseår, men synd att serierna heter Pojkar 12. Det vill säga hur gamla de är, fast vi har ju serier för 12-åringar varje år. Ja, precis. Därför är det ju viktigt att man laget heter födelseår. Ja, och det är också en administrativ grej. Ja. För oss att det är enkelt att sätta upp strukturen varje år på det sättet. I egenskaperna. Ska man ändra om man har lagt in felaktigt, det vill säga inte enligt era önskemål? Det blir lite svårt nu när serierna har gått igång. Det blir nog mera till nästa år i så fall, till nästa säsong som ni får ändra om och... Att döpa om laget i den här listan, det kan du göra när som helst. Men det som är liksom anmält i tävling, det sitter kvar där. Ja, lagnamn i tävlingen är en sak. Och det skapade grundlaget. Jag förstår. Har du något mer? Nej. Inaktivera. Ja. Härifrån gör man ju också då som administratör en anmälning till en tävling, kan man gå härifrån. Och då klickar man ju på ny anmälan på det laget som man vill anmäla. Och här ser ni då att här kan man ju döpa laget till vad man nu vill, blå, vit, grön och så vidare. Det ni inte ska göra är att ni ska skriva föreningsnamnet igen. För det står ju liksom, det som står innan rutan, det kommer med i anmälan också då. Så att om man har flera lag, i det här fallet då Flicken 05 blå och Flicken 05 röd, så kan man då bara skriva blå här till att börja med. Och så gör man en ny anmälan med samma lag och döper det till röd. Välj tävlingskategori. Eller kontaktperson. Man kan också ha en reservkontaktperson, båda syns ut sen. Väljer vilken anläggning man spelar på i första hand kan man göra. Och så även då lagets tröjfärger kan vara schysst. Det syns ju ut enkelt för motståndare att se vad man har att ta hänsyn till i färger då.
Och så klickar man på spara så är man då anmäld i tävlingen sen. Jag har fått en fråga här också. Åke Tholin frågar, eller byte av matchdag och tid, det är grått för mig. Det beror ju lite grann vilken tävling du är inne på. För det kan ju vara vissa som har stängt för att man själv ska kunna gå in och ändra. Och, så det är inte alla serier som är öppna för att lägga in ändra. Det är bästa svaret på det tror jag. Ja. Vanligtvis har vi ju att man får flytta, lägga matcher fram till ett visst datum och sen stänger vi den för att man ska säkerställa att det finns en dialog mellan lagen då innan man gör ett byte av datum. Så är det grått så beror det på att det är stängt för att kunna göra det själv. Ja, precis. Bra, tillbaka det då. När man då har anmält det här laget till en tävling och nu har vi lagt Anders som kontaktperson här. Efter halva säsongen så av någon anledning så är Anders inte kvar och det är istället kanske Kim som ska ta över det laget. Då såg ni kanske det när vi tittade på startsidan. Vi går tillbaka till lagfliken där på startsidan så finns det numera ett ställe där man kan uppdatera kontaktperson i laget på den tävlingen. Så att då är det bara att klicka in sig där och göra det helt enkelt. Så då byter man ju enkelt i rullisten där då. Antingen kan man välja och finns inte personen i rullisten så kan man söka via den här kikaren då. Och leta fram den nya. Och går inte det heller, det kan ju hända att personen inte finns inlagd i Fogis. Då måste man ju skapa själva personen till att börja med också. Då. Som person och sen kopplar man den till laget. Det var det av det hela. Då går vi tillbaka till föreningsflikarna då. Som sagt, vi kommer tillbaka mer kring själva laget med ledare och spelare och hur man administrerar match. Gör vi. Men vi tar de här administrationsgrejerna först då. Under anläggningar så ser ni de anläggningar som är kopplade till föreningen i olika matcher. Eller som hemma. Ni märker att om ni försöker lägga till en anläggning så går inte det. Och det beror på att vi städade det här anläggningsgrejen för något år sedan eftersom det blir massor med dubbletter på anläggningen och det är svårt att hålla reda på vad som är valt till slut när man lägger in. Då. Så att nu finns det liksom bara en Tunavallen här i stan till exempel. Förut fanns det kanske fem för alla föreningar som var där och gjorde en egen anläggning på valen. Så att saknar ni någon anläggning eller en plan kopplad till era anläggningar, hojtar ni till så lägger vi upp dem åter. Ska vi säga något om den med planfunktionen nu, Helena? Ja, det har ju tidigare varit så att man som förening inte kunde lägga in speciella planer. För en anläggning kan ju innehålla många planer. Men det har vi nu öppnat som en egenskap. Så att inför, nu kan ni lägga in planer själva när ni lägger in anläggningen också. Där kommer vi att behöva uppdatera kanske lite mer till nästa säsong. Så där får vi återkomma till hur ni kopplar lagen till anläggningar och planer. Precis. Och det gör man ju inne på själva matchen. Man klickar in sig på matchen så kan man ju då söka fram både anläggning och plan. De planer som finns kopplade till den anläggningen. Jag kan försöka komma ihåg och visa det när vi kommer dit också. Och det kan vi ju säga att om ni nu har, om det finns flera planer som inte finns i Fokus så får ni gärna uppdatera oss om det. Ja, vi precis. Vi har försökt råda till så gott vi kan där, men det är säkert något missat. Det finns många planer. Vi har en fråga där från Kia igen. Vi har flera lag som är inaktiva på anläggningslistan. Hur får man bort dem?
Om man tittar på det där vi är nu, lag som är inaktiva. Är det typ att det är förbockat där då, eller står jag eller något? Vi ska se om kanske Kia kan sätta på mikrofonen och förtydliga om det på vilken sida. Jag sätter på mikrofonen här. Ja. Alltså det ligger flera lag som vi inte har kvar längre. Pojkar 06 till exempel. Alltså så här. Lag som inte längre. Jag tänker att det skulle vara skönt att få bort dem ur våra register. Och alltså då här, de säkert här, här på anläggningssidan eller? Ja precis, de syns liksom. Ja, ganska många lag som inte... Som inte är aktiva längre. Liksom. Det ser jag ju, det är, så är det ju här också. Men, det står men om man inte går in på lag och tittar om de har en koppling mot anläggningen, det kanske där man får det. Ja, det är förmodligen så. Jag vet inte varför det dyker upp så många lag av någon anledning. Kan du klicka in på något gammalt lag och kika så? Okay. Kan kolla här, jag tror att pojkar 99 till exempel, de borde inte finnas kvar. Laget är inaktiverat. Ja, kolla på anläggningar där. Ja, de ligger ju där. Ja. Kan man göra det där? Radera, okej. Ja, det funkar det. Då är det så man får göra om man vill hålla den där listan lite kortare då, så får man väl... Och förlåt, hur kom du in på det här Skogstorp Parka 99? I anläggningslistan så kan du klicka på laget där bara. Mm. Okej, okay. Tack. Och sen på anläggning på laget. Yes, tack. Gött. Då lämnar vi anläggningar om det inte finns fler frågor. Sen då personer, och det här är då samtliga personer som är kopplade i någon roll i föreningen. Samma här då. Kan man ju se till att hålla den här listan aktuell. Och här inaktiverar man inte personer utan man får klicka in på personen och sen får man avsluta de roller som står här i de två högra kolumnerna om man vill ta bort dem. Då. Så att när någon slutar som tränare till exempel, då går man in och så lägger man ett slutdatum på det uppdraget och då försvinner den rollen och har man inga roller kvar i föreningen så försvinner man från listan. Och samma då när man får nya personer så lägger man till via den länken där uppe ovanför listan lägger man till en ny person genom att antingen klicka personen som redan finns eller lägga till en helt ny person. Jag går inte vidare då, vi vill inte flasha personnumren allt för mycket. Så att man har en aktuell lista och det är samma här. Om vi ska skicka ut ett mejl till informationsmejl som inför den här träffen till exempel när vi sökt ut alla som har roll kontaktperson i en förening. Då är det ju så att det är förmodligen ett antal som får de här mejlen som inte längre är kontaktpersoner. Så därför är det viktigt att det är så uppdaterat kan vara så att information skickas till rätt ställen då. Spelare. Har vi en flik? Ska vi se, jag ska inte vara där ser jag. Där har vi inga personnummer som syns. Det är ju här ni gör nyregistreringar av spelare som inte är licensierade eller har spelat, inte har spelat fotboll tidigare. Där registrerar man in en ny spelare. Och när det gäller ungdomar så gör man ju sin övergång där så att säga. Genom att bara göra en ny ungdomsregistrering på spelaren. Vi har ju inga alltså blanketter så som går digitalt på ungdomssidan. Däremot så har vi en blankett som vi vill att ni använder för att visa att ni är överens om att en spelare flyttar. Och samma då man vill göra en övergång för en spelare som är licensierad, alltså över 15 år. Det initierar man ju också via Fogis och digitalt numera.
vilken tar 4 dagar att bli spelklar när båda parter har godkänt och det är betalt. Och ett tips då, nu har vi passerat 1 april, men 1 april är ett magiskt datum varje år för de spelare som det året fyller 15 år. Och när man fyller 15 år så blir man ju då första gångs licensierad. Och här finns det då ett bra verktyg att slippa att sitta och handjobba en massa. Så kan man då innan 1 april så går man in på spelarlistan, söker fram de spelare som ska fylla 15 det här året. Vilket i år då var 2007. Man bockar i en bockrutorna på kanten här. Och sen allra längst ner under listan så finns det en knapp som heter första gångs licensiera. Och det gör man då innan den 1 april. Och har man gjort det så när 1 april kommer så slår alla per automatik över på den här licenslistan. Tillhörande det här finns det då ett intyg som man ska få underskrivet av spelare och målsman att man har tillåtelse att göra det här som ni förvarar hos er. Utifall att det skulle uppstå frågor varför man har gjort det så ska man kunna visa att, vi har, att de har godkänt det. Gör man inte det här före 1 april så kommer spelarna att försvinna från er spelarlista helt enkelt. Och sen får man då registrera in de en och en. Några upptäckte det här i våras. Så att vi vill gärna påminna om det här att det är bra att komma ihåg det till nästa säsong. Då. Nu har vi en fråga där också. Ja. Det finns med andra ord inte ett övergångsfönster slash period, det vill säga när detta får ske eller inte. Pratar vi ungdom eller? Jag skulle tro att det är den här första gångs licensieringen som det avser. Man får ju göra det under året såklart. Ja, vi testade det här innan. Ja. Du kommer inte åt att göra det nu till nästa 1 april på 2008 utan du får nog vänta till efter årsskiftet tror jag på den. Om det var frågan eller var det allmänt om övergångar? Nej, om dem. Om dem. Mm. Ja, då har vi spelterminerna egentligen som styrs i bestämmelserna. Men det finns inga digitala verktyg för att liksom hålla koll på det där. Utan det är eget ansvar på det kan vi säga. Hoppas det var svar på frågan. Tack. Bra. Samma här också då. Spelare som inte är kvar slutat. Där kan man ju avregistrera dem via den sista fliken där. Man kan också söka spelare på spelarlistan eller man kan leta efter spelare som tidigare har varit i föreningen. Det kan ju vara aktuellt med någon som har spelat ungdomsfotboll i föreningen och kanske går vidare och hamnar som elitspelare någonstans. För då kan man ju se där, för då har man ju också berättigat lite utbildningsbidrag och grejer via de regler som finns kring det. Det var väl det om spelare va? Vi tänkte titta här också då på matcher. Bra att känna till som administratör är ju att man kan välja i rullisten hur lång lista man vill ha. Om man vill titta på matcher som har spelade eller de som kommer. Här har man ju lätt tillgängligt kontaktuppgifter till de domare som är tillsatta på de matcher man har. Är det tomt på domarraden så kan man ju kanske ha lite koll på det och det närmar sig datum för matchen att dubbelkolla så att det inte missas att det är domare som ska vara där. Det är väl den som känner till det här. Man kan ju gå här för att hitta sin egen match som lagledare eller tränare sen också då, såklart. Man ska klicka in sig på att administrera sin kommande match. Återkommer till det alldeles strax. Är spelbara dagar, det kan vara dagar som har vi lagt in året så här, Kim. Vi har ju varje år 4 eller 5 dagar som inte är spelbara, plus någon helgdag också då, som vi kan lägga in som spärr för matcher. Det
Det är dels helgdagar, sen är det lite domarutbildningsdagar som kan ligga där. Vi har inte lagt in året. Så. Jag har lagt in det på tävlingen har vi gjort. Ja. Men, då får vi göra den under våran egenskap också. Mm. Under ärenden så kan man ju se då spelare som har råkat ut för bestraffningsärenden. En lista på alla tror jag när vi kollade där. Vi klickar inte upp den heller då, för det var lite personnummer och grejer där. Däremot är den här fliken lite intressant. Utbildningar. Och oftast om man vill anmäla någon deltagare till en utbildning, till exempel en tränarutbildning eller en ungdomsdomarutbildning som kanske är mest aktuellt för er då, så kan man oftast göra det från Fogis härifrån, eller så gör man det via hemsidan. Men där sitter det ihop, så att anmäla mig via hemsidan så hamnar ni in i vårt Fogis-register. Och som ni ser här då har vi, ser vi nu alla utbildningar som finns tillgängliga, en kommande som man kan anmäla sig till. Till exempel den här träffen då. Så att, ett sätt att enkelt plocka personer från sin förening in i utbildningar. Ser hur länge man kan anmäla till, vart det är och så vidare. Och skulle listan vara lång så kan man ju då skilja ut att man vill bara se spelarutbildning som kommer till exempel. Här kommer den här godkänningen också då, samma som låg på startsidan. Så här kan man ju bara, om man har en massa gamla så är det ju bara att bocka i alla och sen så går man längst ner och godkänner. Då har man den listan tom sen, om man då har kollat igenom så att allt verkar se bra ut. Den sista fliken här också, deltagare från föreningen, den är ganska bra om man vill titta tillbaka och se vilka det är som har gått vissa utbildningar. Om man då tittar här, vi vill se vilka har vi utbildat som ungdomsdomare den här säsongen kan vi titta på. Klickar man i domare på kategori och så får man ju då välja tidsperiod som tar med alla kurserna och senaste halvåret är ju lugnt nu. Gör jag inget mer nu, då får jag ut en lista på eller personer som har gått domarkurs som någon gång har haft en koppling till föreningen. Det kan ha varit som spelare för 10 år sedan eller så. Så vill jag ha en lista med de som bara idag är i föreningen, då får jag bocka i den här lilla rutan där. Då ser vi att det försvann några. Så att det här är då de som är aktiva i föreningen i år och har gått kursen i år. Så det är ett bra sätt att liksom leta ett register på vilka det är som har deltagit på saker och ting. Ser vi här, det är ingen som har gått tränarutbildning till exempel. Så som administratör en bra lista att ha för att enkelt söka fram vilka som har deltagit på saker. Där tänkte vi stanna på administratörsbiten. Och vi går vidare till saker som har liksom själva med laget att göra då. Så vi klickar tillbaka till lagfliken. Vi tar upp vissa alla lag. Jag återgår till det här laget då. Klickar 05. Under uppgifter där så här kan man då byta lagnamnet. Vi har fotbollstyp. Har man ett Flicken 05-lag som spelar både fotboll och futsal, då måste man skapa två lag. Ett som har fotbollstyp fotboll och ett som har fotbollstyp futsal. Anmäler man in ett fotbollstyp lag med fotboll i en futsaltävling så blir det problem av olika slag. Så att där behöver man vara noggrann då för att få det där rätt.
Samma behöver man komma ihåg när laget går från 12 år, när man har en ålderskategori som heter barn. När man då blir 13 år så behöver man byta till ungdom och så småningom också då upp till senior. Både att de blir 20. Och här kan man ju lägga in sin hemsida om man har typ någon laget.se hemsida eller liknande. Så kommer den också med ut på hemsidor och liknande då. Där är, och just där står ju namnet nu, Rike 05. Ja, precis. Det är där man skapar. Precis. Tävlingsfliken var vi inne på förut när vi tittade på det. Man ser vilka tävlingar man har anmält till och man kan ju då även anmäla sig till en ny tävling där. Vi sparar matchfliken. Vi går in på personer först. Här lägger man då in de tränare eller ledare som är kopplade till laget. Där ser vi. Kan vi se vilka som var tidigare. Det går också här om man har särskilda matchvärdar till exempel så kan man ju lägga till de personer som är matchvärdar också. Det finns en roll som matchvärd här och det finns plats att få in dem då på laguppställningen digitalt så att säga. Om man inte vill skriva dit dem för hand, men det är ju snyggare om man vet vilka man har. Så kan man göra det här, det kan vi tipsa om. Annars inga konstigheter. Och det här är alltså då personer som bara är kopplade till det här laget. Med olika roller. Anläggningsfliken. Där hade du väl ingenting här va? Utan det ser man ju vilka anläggningar som det här, just det här laget har spelat på eller kopplade till. Trupp då. Kommer jag inte att klicka upp? Jo, det kan jag göra här. Eftersom vi inte har några personnummer inlagda. Här skapar ni er trupp och det gör man för att underlätta sen när man ska lägga till laguppställning på en match. Så här kan man ju då samla de spelare som är liksom kopplade till laget. Och man lägger till dem genom att klicka på den här orangea här uppe då. Lägg till egen spelare. Och då får man upp, då kan man söka från föreningslistan. Klickar i dem, lägger till dem här och sparar. Man kan lägga in tröjnummer och lite annat. Position på planen tror jag också. Om man är intresserad av det. En fråga där Peter. Ja. Är det ett måste att lägga in spelarna? I truppen här? Tror att det är han menar. Nej, utan det här är ju bara ett sätt att förenkla sin administration om man gör truppen här på laget. Däremot så till match så ska vi ju ha fokusrapporter så. Från 10 år och äldre. Vi kommer till alldeles strax när vi ska titta på själva matchen. Men själva truppfliken här det är ju bara för att underlätta för sig själv om man enkelt ska kunna bocka i vilka spelare som ska in på en match då. Det går också att lägga till spelare från främmande står det, alltså från en annan förening. Och det finns ju de som till exempel har dubbelbosättning som har ett okej och sökt på det att få läggas till. Och då kommer de att bli röda på matchen sen också. I vissa fall kan det vara okej för att man har en dubbelbosättning som gör att man får representera två föreningar. En fråga från Jesper också. Är det varje föreningskansli som ansvarar för att lägga till spelare eller är det lagledarna som ska göra detta? Det är nog väldigt olika. En del föreningar har kanslier eller administratörer som gör det här åt lagen. Andra ser till att man delar ut då egenskaper som gör att ledarna får göra det här själva eller kan göra det. Men då behöver man ju ha bara en föreningsanvändare och ha tillgång till det laget. Så där får man nästan ha en dialog med sin förening hur man vill att det ska vara. Det var det. Vi ska gå och titta på det här med matchen. Klockan tickar på här så att
Det absolut enklaste sättet att komma till sin kommande match är att klicka på förening och matcher där uppe då. Och sen så tittar man i sin matchlista där vilken match det är som man ska gå in på. Klicka på matchnumret för att komma in på matchen. Och då finns det ju lite flikar där då. Här också ser man vem där är det för domare. Resultatet kommer in där. Så småningom. Ni ser att händelsefliken är grå. Det beror på att man inte kommer åt den eftersom matchen inte är spelad än. När matchen är spelad och domaren har godkänt så kommer man att se händelserna också då. Och under trupp så lägger man då in sin laguppställning. Och då har man lite olika val att göra. Man kan antingen plocka spelare från en tidigare match. Man vet att det är exakt eller större delen kommer vara med i förra matchen. Så kan man gå in där och bocka för bara. Och sen kan man då, precis som vi visar nu, så kan man klicka in sig på det här lagets trupp. Och då får man en begränsad spelarlista att välja på. Och bara bocka för och ta med dem. Eller så kan man söka bland föreningens alla spelare. Det kan ju vara att man ska låna in någon spelare från ett annat lag eller liknande. Som gör att man klickar in där. Eller så kan man söka enskilda spelare på personnummer. Så bockar man för, klickar på spara. Då ska de ramla in här. Och sen gör man likadant då med ledarna. Och klickar på spara. Och när det är klart så klickar man på skrivet spelarförteckning. Och där tror jag vi har i alla våra tävlingar att man ska ha två exemplar med sig, va? Som man lämnar till domaren innan match. Och efter match så ska domaren fylla i händelser. Framförallt kanske viktigast med gula kort och liknande så att man har rätt uppgifter där då. För det påverkar eventuella avstängningar och annat. Målskyttar och sånt är ju bra om det är rätt, men det är inte hela världen. Så ett exemplar tillbaka till er och domaren ska behålla ett ex för sig själv. Fråga på Peter. Dennis frågar, finns det planer på att gå över till digital hantering av spelarförteckning / domarrapport för att slippa skriva ut de här papper? Ja, det kommer, vi kommer att hamna där så småningom. Det törs jag nog lova. Kommer som hastigast att beröra det kanske på, under min fotbolldelen som vi ska avsluta med strax. Jag håller på att tittas på att utveckla så att det ska bli mycket enklare att göra det. Så det vore skönt att slippa pappren, tror jag vi alla tycker. Men just nu har vi det. Men det vi jobbar för att det ska bli digitalt såklart. Det sista vi ska säga här då, eller i och för sig, vi kan kika på matchändring. Här kan man ju då byta anläggning och plan om det är öppet för det. På datum och tid när det är öppet för det också. Vi har en fråga. Från vilken ålder man ska börja ta med sig spelarförteckning? Och det är ju från 10 år serien, alltså 7 mot 7. 7 mot 7 uppåt, ja. Alltid spelarförteckningar från Fogis. Vi ska också säga det som avslutning på det här att i all 9 mot 9 och 11 mot 11 så är det domaren som ska händelserapportera matcherna med alla händelser inom 3 dagar och godkänna den. Och sen söker de då arvodes utbetalning via det här nya digitala domararvodes modulen. Så att inga sidobetalningar eller så där, utan vi vill att domarna ska rapportera in matcherna. Och Det absolut effektivaste sättet att få dem att göra det är att se till att de inte får betalt förrän de har gjort det. Krasst. Men sant. Så att det är bra att ni känner till. Sari undrar, har man rätt att titta på det andra lagets laguppställning innan match? Absolut. Det
finns ju ingen ska inte vara några hemligheter på det, utan man har berättigat att få se det andra lagets laguppställning. Och det är också bra att veta, ni som har seniorledare här nu, att har man ett U-lag så kan det ju vara bra att ha med sig de här domarrapporterna som påverkar hur många spelare man har fått med sig från föregående match från första laget och så vidare. Att man har med sig första lagets förra laguppställning till U-lagets match för att kunna visa att, det är liksom att man har rätt. Så slipper vi konflikter i efterhand eventuellt, eller man funderingen. Det kan man väl också säga att det är ju en hel del lag som har fått beviljade dispenser på ungdomsserierna. Ja. Så de ska ju också visas upp innan match, och det kan man fråga. Och ser man då där på spelarförteckningen att man har flera överåriga, då är det också bättre att ha en dialog innan. Ja, se till att ha med dispenser också. Nu har Mikael Jeppe räckt upp handen här. Ja. Vi släpper in honom bara. Vi släpper in Mikael. Varsågod Mikael. Tackar. Jo, det är jättebra att man har med sig laguppställning och dispens för allting. Men det har hänt oss flera gånger när vi har varit på plats och åkt bort. Så ser vi på laguppställningen att det finns många, eller för många, överåriga spelare. Till och med tvåårigt för gamla spelare. Och vad jag förstått så går det inte att göra så mycket. Utan man bestämmer bara, ja, matchen ska köra eller så åker man hem. Eller vad är det som gäller? Får jag säga, jag ser ju på laguppställningen, okej, fan, det är för gamla, spelarna är för gamla. Min fråga är ju då om du tar en dialog med motståndarlaget. Ja, det är klart man gör. Man tar en dialog, ja, men faktum kvarstår ju, okej, här möter våra P14 och P12. Det är ju inte bra, men samtidigt har vi åkt en timme. Ja. Mm. Vad jag förstått, domaren kan inte göra så mycket, utan det är en ledarfråga. Antingen så genomför man matchen eller så struntar man i det. Men det är liksom, ja. Men där kan jag känna att det hjälper för öga med laguppställning. Nu är det inte aktuellt. Nej, och rent krasst så är det ju så. Du kan ju vägra att spela matchen, men jag håller med dig. Om man åkt en timme kanske man vill spela. Man kan ju gå med och spela på det, men det får ju bli liksom en skrivelse eller anmälan in hit i efterhand då. Om man inte kan uppvisa en dispens som är giltig, så då blir det ju en bestraffning till det laget i slutändan. Och spelar vi om poäng så rent krasst så har de ju spelat med obehöriga spelare, och då kommer man ju att få vinna matchen till i slutändan. Under förutsättning att det kommer in en anmälan. Under förutsättning att det anmäls, ja, precis. Och vi tar ju gärna in sådana inspel oavsett, liksom, för på barn- och ungdomssidan så kan vi försöka upp och ha en dialog med föreningarna också då, så att man verkligen ser till att man gör rätt. Är vi nöjda så mycket? Ja, absolut. Tack. Om vi inte har några fler frågor här nu, vi har 3 minuter kvar. Jag tänkte lite snabbt, när vi ändå träffar så pass många personer kopplade till lag här, att vi ska titta lite på min fotboll appen. Inte exakt hur vi administrerar, hur vi jobbar i den, utan har man frågor om det så får ni gärna höra av er, så hjälper vi er så gott vi kan. Det vi vill säga framför allt om min fotboll, det har hänt ett antal sådana frågor här i år, det är att det blir liksom fel lag i min fotboll. Det är inte mitt lag som heter mitt lag, om ni förstår vad jag menar. Och här kommer vi tillbaka till det här då, att döpt era lag i Fogis till rätt födelseår. För att anmäler man ett annat lag i tävling till exempel, om man tar ett random lag, bara anmäler in i en tävling och tycker att nu har vi anmält in oss här. Den här kopplingen till min fotboll hör ju ihop med Fogis-laget. Så anmäler man fel lag i Fogis till en tävling, fel ålder liksom, så då kommer laget i min fotboll också att bli fel i den tävlingen. Så att det stökar ju till en massa. Så det är superviktigt att man anmäler rätt lag till den tävlingen, kopplat till det laget. För då följer det också med rätt i min fotboll. Från år till år. Annars döper man år 2 då ett annat lag igen, då blir det liksom
ytterligare Kaiko. Så att vi trycker på det. För att undvika strul om man vill använda min fotboll så är det här jätteviktigt. Helt enkelt. Sen kan man ju koppla, man kan ju koppla ihop olika lag i min fotboll som spelar olika tävlingar. Så. Det kommer frågor kring det här nu. Ja. Kan man se vilket lag som är kopplat till vilket i min fotboll när flera lag i Fogis har samma namn? Ja, nej, ja, precis. Och det är väl lite här som blir problemet, tänkte jag säga. Om man tittar på laglistan hos föreningen i min fotboll så ser man ju vilka tävlingar laget är anmält till där. Årets tävlingar ligger ju liksom överst där. Så det är väl det enda. Men du ser inte i Fogis. Ja, du ser i Fogis. Ja, det är samma liksom. Fogis i min fotboll. De är en tävling i Fogis. Det är ju samma i min fotboll. Så att går du in på tävlingarna i Fogis och ser vilka lag du har där så. Men heter laget bara Eskilstuna Södra FF och inget mer. Och så har du 10 sådana lag. Då blir det ju problem att se i Fogis. Har Micke handen upp igen eller är det en gammal hand som släpar? Om du med Micke menar Jeppe så ja. Det är nog bara jag som turnar runt lite så glöm mig. Ja, det är bra. Vi fick en fråga. Om man behöver support utöver denna utbildning, vem tar man kontakt med då? Ni kan, min fotboll kan ni med fördel höra av till mig i första hand. Ja. Jag jobbar mest med det. Övriga fogisfrågor kan ni egentligen höra av till vem som helst av oss. Så hjälper vi gladeligen till så att vi får det att funka på bästa sätt. Jag tänkte som hastigast nu med respekt för alla era tider, lunch och så vidare. En snabbis på min fotboll. Hoppas att ni ser vår PowerPoint här. Den har ju funnits nu i något år. Förbättras hela tiden. Och den är ju främst gjord för bredd och barn- och ungdomsfotbollen för att skapa enighet och intresse och lite marknadsmedel kring den då. Och jag kan säga vi ser till att ni får ut den här presentationen i efterhand också. Det kanske är lite svårt att ta till sig allt här. Men som jag sa, det är för att öka intresse och engagemanget kring det här. Fotbollen vill gärna ha kontroll över sin egen idrott med innehåll och vilka data som vi släpper ut. Det finns också möjlighet både för förbund och föreningar och lag att göra några intäkter via den här appen. Och det är också en kommunikationskanal där man som ni då, som förening, ni kan skicka ut information och meddelanden riktade till era lag eller följare eller liknande då. Det finns ganska mycket att göra om man vill och orkar. Det är en app som har fått otroligt stort genomslag på ganska kort tid. 500 000 användare förra månaden, under mars, det mättes senast. Ja, det var ganska stor skjuts av coronapandemin faktiskt. Där vi inte fick ha publik och många ungdomsmatcher sändes och fick många följare på det sättet då. Den relativt nya funktionen med livestreaming har genererat 2,5 miljoner till er föreningar på 1,5 säsong. Så det är bra pengar in och ju fler man kan värva in och koppla till sin förening där så finns det en peng att tjäna. Det Svensk Fotboll trycker på plusset med den här appen då och framförallt kanske då
när man sänder live och så vidare, det är ju att det finns ett inbyggt integritetsskydd här som gör att man enkelt kan ställa in på sitt lag. Om man nu har spelare som inte ska få synas någonstans så går det helt enkelt inte att sända matcher eller trycka ut bilder därifrån då. Vilket kan vara bra att känna till. Vilket alla andra leverantörer av de här tjänsterna inte har. Ni bör ha fått kom igång mail, ni som inte är igång. Ett stort utskick direkt från Svenska fotbollförbundets min fotbollavdelning. Det finns också då manualer för det här såklart på Svenska fotbollförbundets min fotbollssida, eller så hittar ni till hos oss så hjälper vi till. Det går ju ganska enkelt att importera alla spelare om man nu har en laget.se-sida eller liknande och få in dem i min fotboll på laget då. En inte helt utbredd kännedom om vilka möjligheter man har som lag och förening att göra intäkter på min fotboll. Ni kan då livesända. Där kostar någon krona att titta på matcherna. Där en del av intäkten går tillbaks till lag och föreningen. Ni kan skaffa partners och synliggöra dem på matcherna. Man kan ha en billboard på livesändningen till exempel, man kan lägga upp sponsorloggor och det finns också ett färdigt koncept för vad de kallar då digital lagsponsor som är färdigt 5000 per sponsor där man får ett färdigt koncept då med sälj och administration som dyker upp. Så där finns det lite mer att göra om man önskar. Sen är det ju så då, Svensk Fotboll trycker på att rättigheterna för matcherna ägs ju av Svensk Fotboll och oss på distrikten. Beroende på vilken tävling vi pratar om. Har man önskemål om att sända matcherna via annan leverantör så ska man då söka tillstånd för det hos oss. Tror jag där. Eller går det svenska? På svenska. Ja, det går till Svenska fotbollförbundet. Och det kan ju vara bra att känna till då. Vi har väl haft ett fåtal sådana ansökningar. Men det finns nog ett litet mörkertal där tror vi. Svenska fotbollförbundet har ju då argument för att tycka varför man ska sända via min fotboll och inte någon annanstans. Går inte igenom hela den här nu då, så att ni får den här utskickelsen så kan ni läsa lite mer. Jag tror att vi fick någon fråga just med hur fungerar livesändning? Ja, precis. Den är ganska enkel. Du sänder ju direkt från appen så att säga, om du inte har. Det går också att koppla en extern kamera. Sänder från appen, enkelt, man klickar i att man vill livesända, går också resultatrapportera samtidigt, trycka in mål och så vidare. Ny funktion förra året var ju att man kan markera highlight, så när någonting har hänt, ett mål eller en målchans så kan man trycka på skapa highlights-knappen så tar den några sekunder bakåt i tiden och sen några sekunder framåt i tiden så får man en färdig highlight. Så det är väldigt enkelt att få ut matchens highlights sen då, om man vill skicka ut det på olika medier. Väldigt smidig. Kan jag tipsa om. Och det är ganska uppskattat. De som kanske har far och morföräldrar som bor på annan ort eller liknande tycker det är ganska kul tror jag att följa sina lag. Är det något mer?
Sofia skriver, jag blir störd på jobbet, missade eventuellt om man pratar om hur man kopplar ihop fokus och min fotboll. Vad behöver vi som ledare göra? Typiskt att det jobbet ska komma. Det man behöver göra är egentligen ingenting, utan det är absolut viktigt att anmäla rätt lag i Fogis till rätt tävling, alltså den ålderskullen, så att man inte tar något annat lag, för då blir det konflikter så att säga, i min fotboll. Har ni problem så hojta till, så ska vi hjälpa till så gott vi kan. Har det blivit fel i år, vilket har blivit för ett antal lag, det är ju tyvärr ingen superenkel lösning. Den lösning vi har, det är som att man får anmäla in det rätta laget i Fogis, och så får Helena, om det nu är ett ungdomslag, då liksom ersätta det laget med det gamla laget, och det blir lite stök med matchdatum och tider och sådana saker. Allting försvinner ju. Ja, det försvinner, så man måste lägga tillbaka allting manuellt sen. Annika frågar, skulle man kunna ersätta lager.se med min fotboll? Har den all funktionalitet man då behöver? Nej, men var inte förvånad om vi hamnar där snart. Jag tror det är väl lite målsättning svensk fotboll har att samla och göra det enkelt för föreningar och lag att administrera fotbollen då. Men du har inte riktigt all funktionalitet där än kring träningsnärvaro och sådana saker är inte på platsen. Men jag vet att det jobbas för det. Ja, lite kort om grönt kort då. Det som är beställt via oss, det är att korten ska skickas ut direkt till kontaktpersonerna i lagen. Jag vet att det inte har funkat 100%. Jag fick svar idag att det kommer att komma en laddning till oss, ja, den här veckan, så man behöver. Har man inte fått eller behöver fler, så hojta till oss eller Helena i första hand, så kommer vi att ha reservkort här hos oss. Ja. Alltid lite stök och frågor kring grönt kort, varför och så vidare, och vi gör så där och de gjorde så där. En kort text här om hur Svenska fotbollsförbundet ser på det här och hur man kan hantera det. Som ni kan läsa in på sen när jag skickar ut PowerPointen. Som sagt, varför ska vi se till att använda min fotboll? Jo, det är för att öka intresset och engagemanget för föreningen och föreningens lag, och på sikt kan du ge kanske lite pengar in. Det ger mer gemenskap i föreningen om man följer varandras lag och man ser hur det går och så vidare. Och det är ett enkelt ställe att se all information och resultat och vidare från, och även kanske få lite sköna videoklipp. Och på sikt också, om man lär sig att jobba med det, så kan det vara en väldigt bra kommunikationskanal. Det är få ställen där man liksom lätt kan nå alla sina följare på ett bra sätt. Mer att läsa på Svenska fotbollförbundets Min fotbollssida. Manualer finns där också. Vi fick en fråga här, från vilken ålder börjar man med grönt kort? Och det börjar delas ut efter alla seriematcher i åldern 8-14 år. Fem mot 5, 7 mot 7 och 9 mot 9. Yes. Så, det var det vi hade. Vi drog över någon minut här. Vi ber om ursäkt för det. Men hoppas att ni har fått lite till livs då vad gäller Fogis framför allt, som ju är vårt viktigaste arbetsverktyg. Och hålla ordning på allt som händer och sker ute på våra planer. Som sagt, vi finns supertillgängliga och hjälper till efter bästa förmåga. Ring eller skicka in era funderingar, så stöttar vi för att vi kan. Då tackar vi för visat intresse. Jättekul att ni var så många som kunde hänga på. Tack så mycket. Tack och hej. Hej då. Hej då.